Tjena tjena, välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Denna gång ska jag berätta hur det känns att flytta hemifrån, ja. Hur känns det? Jo, men det känns rätt så skönt att få bo själv och göra det man tycker om. Och sen är det viktigt att betala hyran nu när jag ska flytta hemifrån, ja. Så är det, och sen ska jag städa och allt och diska. Hur känns det inför att bo själv? Jo, det känns jätteskönt för att jag kan tycka det är jobbigt att bo hemma. Ja. Bo hemma hos sina föräldrar och syskon. Så det ska bli jätteskönt att få bo själv. Och det. Om jag nu inte redan gjort en sån video. Jag vet inte om jag har gjort en sån video. Berätta hur känns det att flytta hemifrån. Ja. Snart var det dags att flytta hemifrån. Ja. Så är det. Yes. Ja. Ja, det var bara ett ljud jag tänkte på. Ja. Ljud, inte djur. Yes. Så är det. Ja, det var det jag ville säga. Hur det känns för dig? Det känns riktigt bra. Yes. Då hörs vi nästa video. Säger jag gilla och kommentera. Prenumerera, sätt på ringklockan och dela. Så missar ni all nästa video. Vi ses nästa video. Ha det bra. Ciao.